Emilia, idag är en särskild dag. En dag då våra hjärtan är fyllda med både stolthet och glädje. Att se dig gå ner för altargången idag, omgiven av kärlek och lycka, fyller våra hjärtan med ödmjukhet och tacksamhet. Vi är övertygade om att du har funnit din själsfrände Jonas, någon som älskar och respekterar dig för just den du är. Ni två har funnit en kärlek som är stark och äkta. Och vi är tacksamma för att vara vittne till detta mirakel. Idag, när du sa ja till din Jonas, som du har två fantastiska flickor med, våra barnbarn, Lovisa och Vera, är ni en komplett familj. Kom ihåg, vår älskade dotter, att äktenskapet är en resa som ni gör tillsammans, men ni har redan övat i rätt många år. Det kommer att finnas ups and downs, glädje och utmaningar längs vägen. Men om ni fortsätter att älska varandra, vara ärliga och lojala mot varandra, så finns det inget ni inte kan övervinna tillsammans. Och Jonas, vi tror och hoppas att du känner att du är en del av vår familj sen länge. Jag och Jonas har gjort så mycket kul tillsammans. Och jag skulle kunna stå här idag och berätta om en massa roliga minnen du har gjort bort dig. Men jag tänkte istället berätta hur jäkla bra storbror du alltid varit. Jag har alltid sett upp till dig. Du har varit den perfekta stöttepelaren för mig. Är det något viktigt, då ringer man Jonas. Du är den där intelligenta, kloka storbroren som man kan fråga allt det där man själv inte har en aning om. Och jag menar verkligen det, Jonas. Det jag tycker om med dig, Emilia, är din ärlighet, lättsamhet och att du också skrattar åt helt sjuka grejer. Att vi kan prata om både det som är härligt och jobbigt i livet. Du lyssnar, finns där och ställer upp oavsett. Men det bästa av allt är att du accepterar mig precis som jag är. Jag känner mig aldrig obekväm eller att jag måste vara tillrättalagd. Jonas, håll henne hårt. Hon är riktig tia. Tack för att jag har fått vara tärna idag. Och tack för att jag har fått en vän för liv. I mina ögon så har du alltid varit och kommer alltid vara min underbara bästis. Som finns där, även om vi kanske inte alltid varit geografiskt nära varandra. Så jag är tacksam över att få vara din vän och att jag har fått följa dig och er som par i livet på er resa fram till idag, er bröllopsdag. Ni är ju jättefina tillsammans som alltid, extra fina idag. Jag önskar er av hela mitt hjärta fortsatt kärlek och lycka. Och jag hoppas att denna vinflaska kan utvecklas och blomma ut likt er relation har gjort och fortsatt kommer att göra. Och om ni bara låter den mogna ett par år, sådär 5-10, så tror jag att den kommer få den där perfekta karaktär som ni båda är. Nu skulle jag vilja utbringa en skål för brudparet. När jag var liten var bland det bästa jag visste och var mina bröder och deras kompisar. De var kanske inte lika impade av en större lillebror som alltid skulle vara med. Men jag minns hur mycket jag såg upp till dem och det gör jag än idag. En sak jag har tur med, det är för just Jonas som storbror. Du har alltid varit en förebild för mig. Du är den som gått före och visat vägen för mig och Patrik. Du har lärt mig otaliga saker genom livet, gett mig minne som värmer även i din kallaste natt. Och jag är otroligt stolt att stå här idag som din bästa man på ert bröllop. Och Emilia, du har funnits i mitt liv sedan jag var 10 år, tro det eller ej. Och det är jag väldigt tacksam för.
Du är en fantastisk svägerska och en kärleksfull mamma till er fina tjejer. En bättre fru och mamma till er underbara barn hade du inte kunnat hitta. Jag är väldigt glad att det är just Emilia som du gifter mig idag. Vänta lite. Ni har en stor plats i mitt hjärta allihop. Och det är med glädje jag står här idag och ser hur lyckliga ni är. Och jag vet att vad som än händer er två så kommer ni göra det bästa av situationen. Och med det sagt vill jag utbringa en skål och önska er all lycka till framtiden. Jag älskar er. Skål!